Hallå guys och riktigt, riktigt varmt välkomna till en ny vlogg. Idag ska jag styras 24 timmar, alltså ett helt dygn, av mina följares tvångstankar. Som i alla mina tvångstankar-videos vill jag upplysa att tvångstankar, tvångsbeteenden, det är olika för alla. Vissa tycker det är jättejobbigt, påverkas så här, extremt mycket i vardagen. Vissa tycker inte att det är så jobbigt. Kan lätt skratta åt det, skämta om det. Så att jag vill att vi alla tänker på det genom videons gång. Att tvångstankar och tvångsbeteenden är olika. Och känner du att du kanske behöver hjälp? Känner du någon som eventuellt skulle kunna behöva hjälp? Här har ni lite information med vart man kan vända sig. No shade, vi är inte här för att håna någon. Men jag ska leva i 24 timmar. Med mina följares tvångstankar. Dags för oss att rulla till gymmet. Vad annars? Vi ska faktiskt på ett event direkt efter gymmet, vänta. Det är Vass PR som har ett event. Dock, nu vart jag osäker om det är för Sephora eller om det är liksom allmänt. Det märker vi. Alltså jag lever ju så mycket för det här höstvädret som har kommit. Vart var vi förresten? Gymmet, event direkt efteråt. Ett skönhetsevent kommer bli, mycket smink och sånt. Tror jag. Gud, jag blir så helt osäker nu vad jag ska på för event. Jo men... Jo... Ja. Sen ska jag hem, bocka av lite jobb vid datorn. Sen hur kvällen ser ut vet jag inte. Vanna ska på en... konsert. Hon har tagit över sin mammas biljett för att morsan köpte en konsertbiljett, men hon är utomlands. Inte klokt, men så att jag vet inte om jag träffar någon, om jag åker iväg till någon, bjuder över någon, egen tid. Vi får se. Men 24 timmar med mina följares tvångstankar. Att ha en tvångstanke där du måste vända dig om hela tiden, kolla upp och ner i en halv minut. Det är ju något som människor ser, något som du vet om att andra människor ser. Jag kan verkligen tänka mig att den tvångstanken blir ett jättestort störningsmoment i vardagen. Gud vad, eller men såhär, jag höll ju på... Jag ville sjunka under jorden om man säger så. Men ja, vi ska in på gymmet här. Hej i skåpet. Jag har precis duschat nu och jag har kollat upp vad det är för event. Och det är inte ett Sephora-event. Som jag först trodde. Alltså så här, jag får en inbjudan. Tackar jag. Får påminnelser så här, senast igår. Men ändå så vet jag liksom inte vad jag ska på för event. Det är Vass PR som har sin pressdag. Så att alla så här, företag, alla märken
de representerar. Deras typ så här kommande nyheter kommer vara uppställda och så är det väl typ så här lite mingel, snacks och så vidare. En sak som jag verkligen uppskattar som är ett resultat av att jag har tränat, tagit hand om mig, hela den biten, det är att när man blir trygg i sig själv och liksom, ja men, mår bra med sig själv, man är liksom inte lika rädd för att umgås med sig själv, om ni förstår vad jag menar. Det jag vill komma fram till är att nu ska jag på det här eventet en jättesnabbis. Jag har en hund jag måste hem till, så att jag kommer verkligen inte kunna vara där länge alls. Pallar jag då liksom styra upp sällskap för att jag ska dit en snabbis? Nej, självklart inte. Utan jag ska dit själv och det känns jätteokej. Hade det varit, om så här, kanske ett år sedan, lite mer, I don't know. Jag hade nog tänkt att så här, ja, jag vill inte gå själv. Tänk om det är andra där som ser att jag är, så här, vad tänker de? Vad de tänker idag? Jag kunde inte bli med mindre. Jag lever mitt bästa liv, jag ska på event och sen hem till världens mysigaste hund. Men förstår ni vad jag menar? Jag är jätteglad för att liksom ha kommit till insikt med det, att det är verkligen inget fel på att umgås med sig själv. Vi är klara hos VASP PR nu. Träffade Nils, en fantastisk makeupartist. Träffade han där uppe, hur mysigt som helst. Så att vi gick tillsammans, kollade läget. Jättenice var det. Men jag ska in på affären nu och köpa lite lösviktsgodis. Dock kommer det bli en twist. Okej, Amir, hur kändes det där? Denna tvångstanken var väl inte så jättetokig så. Det jag tänker är, alltså nu tänker jag liksom från mitt egna perspektiv, så sällan som jag köper, alltså förstå, alltså att jag plockar en påse lösviktsgodis, alltså så här, utan att överdriva. Jag tror på riktigt det händer typ en gång per kvartal, om inte typ en gång per halvår, på riktigt. Så att jag har svårt att tro att jag skulle tycka det här är någonting jättejobbigt. För det är något jag gör så sällan. Och det som jag kanske märkte var en skillnad från andra gånger man har tagit godis, det var väl att det tog lite längre tid i och med att man var tvungen att verkligen så här. Det fick ju bara vara 2 eller 4 av varje bit. Även en sån som köper godis flera gånger i veckan, då ser jag faktiskt att det här kan bli ett störningsmoment. Det har blivit dags för lunch nu och jag tänker att jag vill göra det jag gjorde igår. Igår kväll när jag skulle käka middag så var jag så här, pallade inte göra något så här ambitiöst. Så jag bara, vi gör en riktigt sån här tager vad man haver middag. Så jag tog en fralla, skar upp den, inte hela vägen ner men en bra bit. Öppnade upp Philadelphia, en salladsmix, stekt köttfärs, stekt ägg. Och det var hur gott som helst. Nu har jag tränat, kört styrka, så att jag behöver ändå få i mig en del. Så jag tänker att jag kommer ha ett tillstekt ägg samt köttfärs och en avokado på sidan om. Samt lite gurka tänkte jag slicea upp.
Den här blir för tjock. Den här har varit bättre. De här är väl ungefär lika stora, eller vad säger ni? Absolut att den här, vad säger man, som cirkel är lite mindre. Men det kan ju inte jag påverka liksom gurkans form. Men de är liksom lika tjocka alla bitar. Alla har delats jämnt i mitten. Nej, men jag är nöjd. Fast alltså guys, tänk er det där. Typ en tacomiddag. Och så är man väldigt Den här hade nog varit riktigt, riktigt jobbig i längden, det tror jag. Alltså, förstår ni att behöva lukta på bestick, glas, tallrikar, skålar, allt sånt innan du kan äta din mat? Och framförallt, vad gör du på en restaurang? För alltså, förlåt, men det är ingen här som ser att jag sitter och sniffar på min tallrik. Men tänk dig om du sitter på en restaurang. Gud, vad jobbigt. Den hade jag nog ändå... Jag tror nästan den hade varit jobbigare än det här med att kolla mellan benen i en halv minut. Nej, jag hade tyckt det var så jobbigt att så här, på en restaurang, framför folk, börja så här lukta. Nej. Den här mackan kanske inte ser jättefestlig ut. Men alltså, det var så gott igår. Alltså, jag var så här genuint jätteförvånad. Från det ena till det andra guys, vi måste fylla på med motorolja, det är dags. Om jag har lärt mig någonting under alla körlektioner, där fyller vi på med olja och här kollar vi, ja, jag har ju såklart redan kollat och det behövs olja. Vanna har kommit hem. Kvällsmiss med roomie. Alltså vi hänger ju typ aldrig för att så här, hon tränar ju på kvällarna, jag tränar, alltså så här, vi bor verkligen tillsammans. Men ses typ aldrig. Både jag och Vanna älskar ju vänner, så vi kände att så här, nu kör vi vänner ett tag. Hur hinner folk ändå? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nej, men jag får ju panik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes! 13 bokstäver! Ge bara upp, det där är för långt. Alltså guys, det här med att räkna bokstäver, det måste ju kunna driva en människa till, förlåt Vanna, jag måste bara... Det är inget här. Måste bara reflektera lite. Det måste ju kunna driva någon till vansinne. Oh ja. Det är det. För det var alltså så här, jag hann ju, det var en enda gång som jag hann räkna bokstäverna. Resten var ju bara så här, och så började jag om. Och jag har ingen aning vad jag tittat på. Jag minns ju inte vad jag har läst. Nej. Den här, så här, gud vad jobbigt. Alltså du kan ju omöjligt typ så här koppla av, tänker jag verkligen. Ja, men så här, njuta av det och titta på, bara så här, vad kul det här är. Jag tänker om personen kollar utan subtitles. Alltså utan text. Har man den tvångstanken kanske man kollar mycket utan text. Jag hade ju valt så här. Jag har tagit bort subtitles överallt. Alltså, och fatta bio. Man kan ju inte gå på bio. Ja, nej, jätterimligt. Säkert att man tar bort subtitles. Thank you.
Jag säger som Siri, Amir Akruti. Vart är du på väg i mörkret? Klockan är typ 8 på kvällen nu och vi ska till gymmet för kvällskondition. Jag tränar ju 6 gånger i veckan, antar att ingen har missat det. Det blir 4 dagar, vilket betyder att 2 av de 4 dagarna blir 2 pass. Styrka morgon, kondition kväll. Jag var så tvungen att tänka. Men ja, vi ses på gymmet. Alltså nej, jag vet inte fan hur många fler gånger jag vågar göra det där nu. Alltså jag har verkligen utmanat mig själv idag. Vi drar till gymmet på riktigt nu. Vet ni vad guys? Jag känner att det är dags att avrunda dagen. Har hängt upp träningsväskan, hängt upp allting som fanns i träningsväskan. Men jag har en sista sak som jag verkligen är tvungen att göra innan jag får gå och lägga mig. Guys, då var det klart. Absolut. Bland det mest tidskrävande hittills. Det var ju så här, det var ju verkligen inte bara en grej och sen klar. Det var liksom, det var kuddar, filtar, kylskåpet, röj undan saker på. Det tog sin lilla tid. Jag tänker att jag ska borsta tänderna, gå på toa, klä av mig, allt det där. Tummen upp om du gillade denna video. Jag tyckte den var asnice att få göra. Klämmer in den viktiga informationen en gång till. Och tack så jättemycket för sällskap till denna video. Vi syns imorgon. Bye guys, sov gott!